Fiatan segunio, freya postor at fira upaitilto, adarat mad fira upaitilto, kan skrivas fira upaitil six, kan manda. Förklarar för det är fel. Kan hon tänker, ja, jag vet inte vad hon tänker. Är det två? Så det skulle vara fyra ju. Ja, jag vet inte. Men det här skulle, den här skulle vara 16. Och den här skulle vara 16. Så har vi två stycken 16. Så har vi två multiplicerar med fyra och får till 2. Vill man skriva allting i 2 så har man 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2. Och det är 2 upphöjt till 5 istället. Det vet inte jag. Varför är det fel? Därför det här är addition. Det är en förklaring. Att det är fel. Därför addition har vi inget. Den som vi har bara är att när vi multiplicerar 2 tal med samma bas. Så adderar vi exponenterna. Men vi har ingen multiplikation här. Vi har ingen lag om addition. Om vi har addition, vi måste räkna var för sig. Och den här betyder 4 multiplicerar med 4, multiplicerar med 4, multiplicerar med 4, multiplicerar med 4, multiplicerar med 4. Det är jättemånga. Jättemycket redan. Det är inte bara 32. Här redan är 16. Och det här redan är 16. Så har ni redan mycket där. 16 gånger 16 gånger 16 istället. Det är jättemycket. Det är stor skillnad i produkten om man ser så. Hur kan man skriva skottare? Så skriver jag. Så kan vi väl säga, titta. 4 upphöjt till 2. Och där med 4 upphöjt till 2. Addera 4 och höj del 2. Så det finns 3 stycken 4 och höj del 2. Och det finns, det kan ni skriva på det här sättet. Eller 3 multiplicerar med 16. Och då har vi också 3 multiplicerar med 2 och höj del 4. Det är också 16. Så det är två olika sätt. Men jag skulle föredra den här. Varför det? Därför att det är 4 vi har från första början, inte 2. Så den här är, jag skulle föredra.